Ledsagning är ett stöd som är till för att öka tryggheten för resenärer med funktionsnedsättning så att flera vill, kan och vågar resa kollektivt. De som har rätt till ledsagning när de reser med kollektiva färdmedel är personer med funktionsnedsättningar, till exempel rörelsehinder, synskada, hörselskada eller personer som har svårt att orientera sig. De här personerna behöver hjälp med olika saker och i varierande utsträckning beroende på vilken funktionsnedsättning de har. Det är alltid personen själv som avgör huruvida han eller hon har behov av ledsagning. Du som ledsagare eller resesäljare får inte ifrågasätta detta. Jag har nedsatt hörsel och kan bli lite orolig över att inte höra utrop. Speciellt om det är någon trafikstörning. Jag har rätt till ledsagning och du kan hjälpa mig genom att se till att jag inte missar någon information. Jag är rörelsehindrad och har svårt att gå. Jag har rätt till ledsagning. Du kan hjälpa mig genom att öppna dörrar och se till att jag får en hinderfri väg med hissar och ramper. Jag är gravt synskadad och har rätt till ledsagning. Du kan hjälpa mig genom att agera som ett par extra ögon och se till så att jag inte går in i saker. Jag har svårt att uppfatta och ta in mycket information på en gång. Dessutom har jag problem med att orientera mig i miljöer med mycket aktiviteter som pågår samtidigt. Jag har rätt till ledsagning och du kan hjälpa mig med att hitta rätt på stationen och få mig att känna mig lite tryggare. Jag arbetar som ledsagare och hjälper de personer som har rätt till ledsagning. Du känner igen mig på den gula västen. Sambandscentralen ska bevaka beställda ledsagningar och genom att ha kontroll på resekedjan kan de minimera eventuella problem som kan uppstå. De ska arbeta proaktivt och se till att de är uppdaterade på vad som sker i trafiken. Tack vare ledsagarens avrapporteringsrutiner kan sambandscentralen, om behov skulle uppstå, omboka, ändra eller avboka beställningar i samråd med resenären. Sambandscentralen ska helt enkelt se till att resenären kommer fram till sin slutdestination och känner sig trygg både före, under och efter resan.